Det var bra. Precis så!
Bra! Tyngdpunkt framåt! Attackera boll! Ja, hos mig. Nej, muren är lite. De är farliga, Marcus. Här är det där frisparken där. Jag har varit fram minst. Jag har inte tagit frisparken lite lik. Ja, för jag går... Jo, jag tagit... Så blir ni här. Oh.
Ner. Lätt att laga. Ja! Bra! Ja! Inte skjuta. Och bra försök. Frys inte 17 kilo. Den kan han ha med, tror jag. Den kan han ha med. Så ska den förut. Va? Ja, just det. Det är för fan värdelösa. Skojar eller? De har vunnit en 3-4 senaste på Gällivsen. Var ligger han då? Sist. Sist på talen. Men de låg ju råsigt förut mycket. Vad är det? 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 Vad är det?